tre på ett veckor. I Saint Cloud. Det här är en 40 kroners varm choklad. Välvärdigt pris. Det är helt grymt här. Och det var rätt kul för att igår så satt jag och åt lunch och pratade med en bergsguide som ska upp på K2 i sommar. Så han kan sina grejer. Skulle man kunna tro i alla fall. Och så sa han, ja, var ska ni åka och filma imorgon? Jag ska åka till Saint Cloud. Ja, och jag har ju spanat in det här området i några år. Jag tänkte att dit ska jag verkligen åka. Så jag var rätt nöjd när jag sa det. Tittade han på mig. Och så sa han, you be careful, you don't want your gravestone to say died in Saint Cloud. Och garvade. Så gick han totalt inplattad. Men jag har fått återupprättelse för det är så bra här. Och vi kan inte vara på ett bättre ställe. Det är faktiskt, det finns inte en enda freerider här. Om man kollar sig omkring, alla åker pisk. Och för det första, eller för det andra då, det är bara det att det inte finns inga freeriders, men det finns typ inga människor. Berget är i princip tomt. Ja. Och jag som har varit här förut visste ju det. Ja, och Stina ja. Kan berget så bra. Så hon bara, ja, där ska vi åka, där är linjen, den, sen kan vi ta den imorgon. Och det ska vi göra. Yeah. Jag tycker att vi tar en sån titt på klientelet här, så förstår alla vad vi pratar om. Vi kan kolla in den här gubben som sitter borta med röd pink toppluva. Lite vatten, tre bord bort. Ja. Han, det där är en typisk Saint Cloud-människa. Ja. Jag åkte förbi han i Fisbyn. Yes!